Sådär, god eftermiddag allesammans. Mitt namn är Fredrik Börjesson. Jag arbetar med informationssäkerhet på Sagit och det är jag som ska ta igenom den här presentationen kring NIS-direktivet och det påverkar oss här denna eftermiddag den 3 maj. Jag har förberett en presentation med följande innehåll. Först lite av en introduktion till NIS-direktivet och sen kommer vi tala om syfte och påverkan. Vilka påverkas? Och det finns ju andra EU-initiativ kring säkerhet som säkert många talas om. Ett av dem är GDPR. Så jag tänkte kort beskriva också vad skillnaderna mellan GDPR och NIS är. Och sen ska vi hoppa in på vilka åtgärder som krävs. Och här tänkte jag kort beskriva lite vad som krävs på nationell nivå, men spendera lite mer tid på att tala om vilken typ av åtgärder som krävs på organisatorisk nivå. Alltså vad behöver vi göra för någonting? Och efter det så tar jag en summering och frågor. Och använd gärna chattpanelen för att skriva in olika typer av frågor som ni kan ha. Ja, det första jag skulle vilja säga är väl att NIS-direktivet är någonting som inte har riktigt fått lika mycket uppmärksamhet som andra initiativ. Och GDPR nämnde jag nyss. Här är en fråga som vi faktiskt ställde till deltagare till ett event som vi kallar för Connect to IT, vilket är Sagits stora kundevent som vi höll här i höstas i oktober. Och då frågade vi, vilket område ser du som viktigast just precis nu? Och säkerhet var ju naturligtvis stort och det kan man naturligtvis väga in mycket i. Men GDPR, som ni kan se, hade ju en stor del här också. Men NIS finns ju inte nämnt någonstans ännu. Och det är väl någonting som är ganska återkommande att väldigt många organisationer har inte börjat titta riktigt på NIS-direktivet och vad det innebär. Jag tänkte att vi skulle inte göra någon typ av juridisk introduktionskurs, men om man tittar på hur EU-lagstiftarna kan föra över initiativ till medlemsstaterna så finns det två alternativ. Och det ena är ett direktiv och det andra är en förordning. Och tittar vi på direktiv och förordning så kan vi se att de har två väldigt olika sätt att implementeras i nationell lagstiftning. Ett EU-direktiv kräver att lokal lagstiftning anpassas, att den klonas. Det betyder att man kommer få väldigt många varianter av olika typer av EU-direktiv. Och NIS är ett exempel på ett EU-direktiv. En EU-förordning däremot, det är en gemensam lagstiftning som direkt kan tillämpas när det blir aktuell i varje medlemsstats lokala rättsväsende. Och GDPR är ett exempel på en sådan. En sådan förordning gör att man behöver inte göra någon typ av anpassning lokalt. Naturligtvis har det skett lite små justeringar och lite små anpassningar, både för att GDPR ska fungera bra i nationell lagstiftning, men också har medlemsstaterna kunnat göra små, små val och små, små ändringar gällande vissa saker, till exempel hur gammal man ska anses vara för att vara ett barn, om vi tittar på GDPR-exemplet. Men i stort kan man säga att det här är Europas väg till påverkan för medlemsstaterna. Alltså, direktiv kräver att de lokala lagstiftarna skapar nya lagar och en förordning kan direkt tillämpas. Och NIS är som sagt ett direktiv, så det kräver alltså att vi skapar lokala lagar för att de ska börja tillämpas och gälla i Sverige då. Så NIS-direktivet är EUs initiativ för säkerhet i nätverk och informationssystem, eller Network and Information Systems, därav NIS-förkortningen. Senaste status är att det finns en proposition som har den här fina beteckningen som den 29 mars lades fram från regeringen med syfte att införa NIS-direktivet då i svensk rätt. Och tittar man på syftet med NIS-direktivet så handlar det alltså om att få en hög nivå på säkerhet i nätverk och informationssystem för digitala tjänster och andra samhällsviktiga tjänster. Och det här är faktiskt den första EU-lagstiftningen för just ökad cybersäkerhet. Och det är någonting som vi som arbetar med säkerhet tycker är väldigt positivt, för att det finns många organisationer som ligger långt efter i sitt arbete gällande de här frågorna. Man kan väl också ställa sig frågan varför NIS-direktivet behövs. Och NIS-direktivet behövs ju därför att vi är otroligt beroende i vårt samhälle av olika typer av digitala tjänster. Om vi tittar till oss själva, bara rent privat hur vi fungerar, så är vi naturligtvis extremt beroende av digitala tjänster för att få tillgång till våra pengar.
vårt bank- och finanssystem är extremt digitaliserat. Själv har jag nästan inga kontanter på mig någonsin längre. Och småpengar är någonting som man inte använder, utan man swishar ju och betalar med kort överallt. Om vi tänker på någon sån enkel sak som att kunna tanka sin bil till exempel, så är ju naturligtvis en kortbetalning första delen. Men för att sen pumpa och andra styrsystem som på macken ska fungera, behövs IT-system, och för att naturligtvis att hålla koll på vilka tankar som behövs fyllas upp, och för att kunna hålla på med drivmedeldistribution så behövs ju både IT-system och olika typer av nätverk. Så att utan IT-system och nätverk så får vi snabbt väldigt mycket problem i samhället. Och det här är någonting som Europa, och inte bara Europa utan hela världen, har identifierat. Tittar vi på en stor organisation som World Economic Forum till exempel, så tar man ju upp cyberattacker som ett mycket sannolikt scenario på de risker man ska arbeta med. Och därför är det naturligtvis så viktigt att ta den här typen av initiativ för att säkra sin infrastruktur och säkra sina IT-system, eftersom vi är så beroende av dem. Tittar vi på de typer av cyberincidenter som inträffar, så blir de både fler och de blir mycket mer komplicerade. De använder sig av många typer av sårbarheter. De går flera steg för att nå sitt slutmål. Och det är ju någonting som vi ser att både statligt stödda aktörer, men även olika typer av organiserad brottslighet använder sig av för att uppnå de mål som de vill. Om vi tittar till oss som organisationer då, så är det tyvärr så att de allra flesta arbetar inte så strukturerat med säkerhet. Vi ska komma in på det här lite mer i detalj lite längre fram. Och väldigt få organisationer har spetskompetens och processer för att hantera incidenter. Och det är just det som NIS-direktivet syftar till. Och det ska vi också komma in på lite längre fram i presentationen. Om vi tittar på påverkan och tillsyn, så nämnde jag ju tidigare att det är digitala tjänsteleverantörer samt leverantörer av samhällsviktiga tjänster som påverkas. Och de här finns uppdelade i ett antal olika sektorer som ni kan se, med en tillsynsmyndighet kopplat till dem. Tittar vi på sektorerna, jag ska inte läsa precis varenda sektor och tillsynsmyndighet, men tittar vi på energi till exempel, så är det då Statens energimyndighet som ska vara tillsynsmyndighet. Och inom energi så finns inte bara generering av elektricitet och distribution av elektricitet, utan även andra typer av delar som krävs för energi. Tittar vi på transporter, så handlar det inte bara om att se till att vägarna fungerar, utan även att styrsystem för rödljus fungerar, snöröjning, se till att drivmedel finns på plats med mera. Så att inom varje sektor finns en stor mängd organisationer som kommer att påverkas av NIS-direktivet. Och exakt vilka de är arbetar MSB, Myndigheten för samhällsberedskap, och med att ta fram. Så det kommer vi att få lära oss lite längre fram här under året. Om vi ska ta och jämföra NIS och GDPR då, för jag tycker att det är lite viktigt att titta på de här olika initiativen från EU för att sammanfatta vad huvudskillnaden är. Så jag har valt att titta på de här dimensionerna: lagrum, syfte, påverkan, sanktioner och tillsyn. Och tittar vi på lagrum, så precis som vi pratade om här för ett par bilder sedan, så är GDPR en förordning och NIS ett direktiv. Vilket betyder att den 25 maj, som ni säkert känner till, så börjar GDPR gälla, och den gäller direkt utan lokal anpassning i svensk rätt. Medan NIS är någonting som är på propositionsnivå, och det betyder att riksdagen ska klubba igenom detta för att det ska bli en lag lite längre fram här. Senaste förslaget ser ut på så sätt att den 1 augusti ska NIS-direktivet börja gälla. Så vi får se hur det går till sen när det har passerat genom riksdagen. Tittar vi på syfte, så har NIS-direktivet och GDPR två helt olika syften. Det syfte som krävs för, eller som man vill uppnå med GDPR, handlar om att skydda personuppgifter samt öka den personliga integriteten. Medan NIS som sagt handlar om att öka hela Europas motståndskraft mot cyberangrepp. Så att GDPR handlar om personuppgifter och information som berör den personliga integriteten för alla som behandlar personuppgifter. Medan NIS-direktivet som sagt då handlar endast om de här digitala tjänsteleverantörerna och leverantörerna av samhällsviktiga tjänster.
Tittar vi på sanktionssidan så ser det ut så att det är väldigt väl tilltagna sanktioner på GDPR, upp till 20 miljoner euro eller 4% av en koncerns världsomsättning. Och tittar vi på NIS så ser det ut som att det handlar om mellan 5 000 kronor upp till 10 miljoner kronor. Så stor skillnad i sanktionsdelen. Och när vi tittar på tillsyn så är det Datainspektionen som under det här året kommer att byta namn till Integritetsskyddsmyndigheten som gör tillsynen för GDPR, och som vi såg på den tidigare bilden så finns det flera tillsynsmyndigheter för NIS-direktivet. Mycket kort om GDPR. Det här är naturligtvis inte en presentation om GDPR, men ändå en kort summering. Det är ju den förordning som syftar till att öka skyddet av personuppgifter och som sagt öka den personliga integriteten. Den ersätter personuppgiftslagen och det tidigare direktivet från EU som var från 95. Naturligtvis har väldigt mycket hänt sedan 95 kring hur vi använder internet och vad vi använder för personuppgifter och hur väl spridda dessa är. Så jätteviktigt naturligtvis att det kom uppdaterad lagstiftning för att se till att säkerställa att vi gör ett bra jobb med att skydda våra kunder och våra olika personer som vi registrerar personuppgifter på ett bra sätt. Och GDPR-förordningen gäller för personuppgifter för alla personer som är bosatta inom EU, oavsett i vilket land informationen lagras eller bearbetas. Det här är ett vanligt missförstånd faktiskt när det gäller GDPR, att det bara gäller företag som finns i Europa. Och så är det inte. Det gäller företag som sagt var de än finns. Bearbetar man eller behandlar, som man säger lite formellt, information, och den informationen är alltså personuppgifter för någon som är bosatt inom Europa, ja, då gäller GDPR. Och sanktionerna är som sagt väl tilltagna, som vi talade om tidigare. Om vi skulle hoppa in och titta på vad NIS-direktivet kräver att man ska göra på nationell nivå, så behöver man som sagt först genomföra den anpassning som krävs för att lokal lagstiftning ska inkludera direktivet. Och det är någonting som sagt pågår. Sen måste man ta fram en nationell strategi för cybersäkerhet. Och det här är någonting som är otroligt viktigt som MSB med flera myndigheter arbetar med. För att ta fram ett arbete på nationell nivå som ska gälla inte bara för myndigheter, men som ska kunna användas av alla organisationer som påverkas av NIS. Och sen måste man ta fram ett response team, eller ett Computer Security Incident Response Team, eller CSIRT som man också kan förkorta det. Så det är den typen av åtgärder som man behöver göra på nationell nivå. Och MSB, som sagt, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, har en ganska stor roll i det här arbetet. Men även tillsynsmyndigheterna kommer att arbeta på olika sätt med att hjälpa och guida de påverkade organisationerna i den här typen av frågeställning. Om vi ska ta och titta på vilka åtgärder som krävs av en organisation då, så kan man säga att det handlar om två huvuddelar. Det handlar om att ha ett riskbaserat systematiskt säkerhetsarbete, och det handlar om att arbeta med incidentrapportering. Och incidentrapporteringen har, och egentligen hela NIS-direktivet, har ett väldigt stort fokus på att tjänsten är tillgänglig. Så det är så kontinuitet man vill uppnå. Det handlar inte lika mycket om de andra delarna som vi ofta talar om inom informationssäkerhet, som konfidentialitet och integritet, utan här handlar det framförallt om tillgänglighet. Och talar vi om ett riskbaserat och systematiskt säkerhetsarbete, ja, det betyder en ganska stor insats från en organisation att uppnå detta. Och incidentrapportering också är en ganska stor insats. Så det påverkar de organisationer som inte redan kanske har någon annan typ av ramverk som påverkar dem. Att det tar ganska mycket arbete att ta fram det här arbetssättet, kan man säga. Och för att bli lite praktisk och gå ifrån juridik och förordningar och direktiv och sådär, så tänkte jag att vi skulle hoppa in på vad man behöver göra praktiskt då när man ska arbeta med ett riskbaserat och systematiskt säkerhetsarbete. Och då kan man säga att det handlar om att man behöver göra tre typer av analyser, eller två huvudtyper av analyser. En säkerhetsanalys och en risk- och sårbarhetsanalys. Jag skulle säga att risk- och sårbarhetsanalys är någonting man brukar slå ihop, så att det är två huvudtyper av delar.
Och det ska egentligen syfta till att svara på frågorna, var ska jag börja arbetet? Vilka risker och vilka åtgärder är det som ska prioriteras? Och det här är någonting som direktivet kräver, att man ska uppdatera årligen och det ska innehålla en åtgärdsplan. Huvudmetoden kan man väl säga är att man gör ett antal intervjuer, workshoppar, seminarier med mera med nyckelpersoner inom sin verksamhet. Och jag tänkte att vi skulle titta lite grann på två huvudspår inom risk- och sårbarhetsanalys. Metoderna som är kvalitativa eller kvantitativa och titta på vad fördelarna med respektive del är. Så vi hoppar in på den här delen och jag tänker ta hjälp av mina favoriter Simpsons-familjen för att titta på hur en säkerhetsanalys kan gå till. Först kort om det kan man säga att det är grundarbetet för att prioritera sitt säkerhetsarbete. Det gäller att man börjar arbeta med sin ledning. Och för att få ledningen med sig i den här typen av frågeställning är det jätteviktigt att man pratar med sin ledning om informationen eller datats värde i kronor. Om man inte har gjort en sån typ av beräkning så kan man antingen göra en beräkning genom att anta ett schablonvärde och säga att just nu använder vi oss av det här värdet. Det är någonting som används i vår bransch eller av organisationer som är lika oss. Eller så kan man göra en beräkning där man kan titta på vad affärsvärde eller vad en affärsenhet har för värde eller kanske vad hela organisationen har för värde. Och helt enkelt dividera bolagsvärdet med storagevolymen som man har för att få fram information om hur mycket är egentligen ett gigabyte datavärt hos oss. Så det finns lite olika metoder för att göra det och det tänkte jag inte vi skulle hoppa in på nu. Men det är väldigt viktigt att kunna prata om kronor när man pratar med sin ledning. Det gemensamma språket vi har inom affärsvärlden är naturligtvis pengar. Och vi som arbetar med säkerhet och vi som arbetar med IT är ganska duktiga på att prata om allt annat förutom pengar. Och när vi börjar prata om pengar så är det väldigt viktigt att vi har gjort ett bra förarbete och tagit fram information om hur mycket egentligen informationen som vi skyddar värda. Det här är någonting som vi är väldigt duktiga på när det gäller fysisk säkerhet. Vi har ju väldigt bra koll på hur mycket våra tillgångar är värda och fastigheter med mera är värda. Och de är ju duktiga på att försäkra och bygga olika typer av murar och ha larmsystem och vakter med mera i. Men vi är inte lika duktiga på att göra detta när det gäller digitala informationstillgångar och digitala tillgångar överhuvudtaget. Det är också väldigt viktigt att involvera sin verksamhet och få verksamheten att vara delaktig och att titta på vad har konsekvenserna för värde i kronor. Vi är ofta duktiga på att prata om konsekvenser i skalor mellan 1 och 10 eller i procent mellan 1 och 100 eller hur det kan se ut, hur man nu vill uttrycka det. Men det är väldigt viktigt att få med sig verksamheten och få verksamheten att förstå vad det är för den typ av arbete vi gör tillsammans för att skydda deras tillgångar och att få verksamheten att arbeta med att sätta egna beräkningar och sätta kronor på vad konsekvenser är ett effektivt sätt att samarbeta med sin verksamhet och få dem med sig i sitt säkerhetsarbete. Och när det gäller presentationen ska jag väl dela med mig att naturligtvis det är inte någon reklam för Office-paketet här på något sätt, men jag ska väl säga att använd rätt verktyg för rätt typ av situation här. Vi som arbetar med säkerhet och framförallt som arbetar med IT i stort är väldigt duktiga på att ta fram mycket detaljer. Skapa kanske ibland lite för långa och komplicerade Excel-ark som räknar på risker och räknar på inventering på olika sätt. Och det kan vara väldigt svårt att få sin verksamhet och framförallt sin företagsledning att följa med och vara intresserad under en sån presentation även fast man har tagit fram ett fantastiskt verktyg. Så mitt råd är väl egentligen att naturligtvis ska man göra sitt grundarbete i Excel med olika modeller med mera. Men att använda sig av PowerPoint till exempel är ett jättebra sätt att sammanfatta informationen och verkligen kondensera den för att få med sig ledning och verksamhet i den här typen av frågor. Ja, så om vi tittar på säkerhetsanalysen så har den 6 steg. Och till att börja med så måste man titta på vad det är för typ av omfattning vi har. Är det så att vi ska göra en säkerhetsanalys och titta på hela organisationen, inklusive alla typer av beroenden som finns på alla möjliga samarbetspartners, underleverantörer med mera vi har, så får man snabbt en väldigt, väldigt komplex karta och en väldigt komplicerad bild att arbeta med.
Och har man inte gjort en säkerhetsanalys eller risk- och sårbarhetsanalys tidigare så skulle jag väl rekommendera att man fokuserar på kärnverksamheten så att man gör en ganska tajt avgränsning och tittar på det som är absolut viktigast för att organisationen ska kunna uppfylla sitt syfte. Det handlar om att få med precis varenda karaktär här i Simpsons i ett Simpsons-avsnitt eller i kärnfamiljen som är det viktigaste. Så jag skulle säga att det är väldigt viktigt att i alla fall när man börjar göra sitt arbete att se till att kunna avgränsa sig och helt enkelt hitta det som är absolut viktigast för att organisationen ska fungera. Och här tittar vi på olika typer av processer egentligen och de IT-system som stödjer processerna för att se till att man kan leverera det man ska. I det andra steget så kan vi säga att man måste titta på de skyddsvärden som finns. Förutom som sagt de processer och de IT-system som finns, vad är det för typ av informationstillgångar som krävs för att man ska kunna leverera sitt program eller kunna leverera här den sjätte säsongen av Simpsons avsnitt. Det tredje steget handlar om att identifiera oacceptabla konsekvenser. Och i vår riskarbete så kommer man naturligtvis få en väldig massa olika typer av konsekvenser. Många konsekvenser måste man helt enkelt inse att de här får vi leva med. Antingen är det så att konsekvenserna är så små så att de inte behöver hanteras, eller så är det så att insatsen för att skydda sig mot de här typen av konsekvenser är för stor. Så det blir väldigt viktigt att förstå vilket typ av konsekvenser kan vi inte leva med. Så kan man hantera kärnbränsle som Homer gör när han arbetar i Springfields nuclear plant, så där, då kan det vara så att det blir inget mer Simpsons-avsnitt helt enkelt. Jätteviktigt att få ordentlig koll på vilken typ av konsekvens kan man leva med och vilken kan man inte leva med. Fjärde steget är att beskriva de hot och de motståndare som man möter. Och här kan man bli väldigt akademisk och man kan göra mycket arbete i att beskriva olika typer av hotscenarier och motståndare som finns. Tittar man på motståndare så kan man väl kategorisera dem från enklaste tonåringar som använder sig av färdiga verktyg till olika typer av hacktivister och cyberterrorister som har lite mer kunskap. Internationella organiserad brottslighet som är duktiga på att ta fram egna verktyg eller helt enkelt betala för att göra det. Med oftast med huvudmålet att tjäna pengar på något sätt. Efter det så kan man titta på en typisk motståndare som kan vara en insider. Och i det absolut svåraste motståndet att möta är helt eller delvis statsfinansierade aktiviteter som naturligtvis kan vara extremt svåra att skydda sig mot. Så viktigt att beskriva de hot och de motståndare som man arbetar mot och få organisationen att förstå och vara överens om vad är det för typ av hotbild som vi möter som organisation. Och den behöver naturligtvis dessutom inte vara samma för hela organisationen. Den kan vara väldigt olika för olika delar av organisationen. Efter det, i steg 5 så behöver man arbeta med att värdera de sårbarheter som man har. Man måste göra ett arbete för att förstå vad konsekvenser är och som sagt sätta pengar på detta. Och i det sjätte steget så behöver man helt enkelt arbeta med ett antal olika typer av skyddsåtgärder. Vad är det för någonting vi ska göra för att säkra oss och se till att vi tar rätt steg för att se till att det här inte sker något mer. Att vi kan minimera risker eller helt enkelt mitigera dem som vi brukar säga genom att kanske till och med få bort dem. Om vi skulle hoppa över till risk- och sårbarhetsanalys så nämnde jag ju tidigare att det finns två stycken huvudspår. Och vi har någonting som vi som sagt kallar för kvalitativ och kvantitativ risk- och sårbarhetsanalys. Så jag tänkte titta på hur den kvalitativa metoden ser ut och jämföra den lite grann med den kvantitativa metoden och berätta varför jag tycker att det är en bra idé att använda sig av den kvantitativa metoden när det är möjligt. Om vi tittar på metoden så är de är ju lika. Det handlar om att intervjua nyckelpersoner från verksamheten för att förstå vilka risker och vilka sårbarheter som finns. Man brukar väldigt enkelt prata om att man har en sannolikhet som man multiplicerar med en konsekvens för att få fram ett riskvärde. Och fördelen med att arbeta med en kvalitativ metod är att det går väldigt snabbt att genomföra.
På ganska kort tid så kan man få en riskmatris och man kan göra olika typer av heatmaps och andra fina visualiseringar för att se vilka typer av risker som man bör prioritera först då. Så det är ett väldigt snabbt och enkelt sätt att grovt prioritera sitt arbete. Men en nackdel är att man får väldigt subjektiva bedömningar. Den nyckelperson man har en diskussion med i det här arbetet som upplever att en risk ska placeras på en skala mellan 1 och 10 som upplever att den är 5 kan naturligtvis en annan person som arbetar med samma typ av uppgifter uppleva att det är en 8 istället. Och kopplar man inte de här konsekvenserna till kronor så blir det väldigt svårt att få någon kvalitet i sitt arbete om man tittar på arbetet för prioritering och kanske till och med budgetinsatser. Så det är viktigt att man har med sig bästa möjliga data och bästa möjliga underlag. Som exempel, om vi skulle titta på två typer av risker, fildelning och obehörig access, så kommer man fram till att sannolikheten kanske är på en skala mellan 1 och 5. Att det är en 2 och konsekvensen är en 6a, då får man ett riskvärde 12 då, 2 multiplicerat med 6 är ju 12. Obehörig access, då kan man tycka att sannolikheten är lite lägre och det kan man göra antaganden om och man kan titta på historik. Man kan titta på att man har infört olika typer av policyarbete, regler, rutiner, checklister och olika typer av tekniska verktyg för att förhindra obehörig access. Då kan man säga att man har lite lägre sannolikhet där, men konsekvensen kan vara mycket högre. Är det någon som får tag på informationen som vi arbetar med om vi är ett bolag som sysslar med forskning och utveckling och har mycket högvärdesinformation så kan det ju få väldigt, väldigt seriösa konsekvenser. Och då kan vi här se att då får man ett riskvärde på 10 istället och riskvärde 12 innan i fildelning. Det skulle ju i teorin då betyda att det är en risk som man skulle arbeta med att ta bort eller minimera tidigare. Så ett sätt att kanske lite grovt illustrera varför den här kvalitativa risk- och sårbarhetsanalysen inte är så bra. Det är lite av ett trubbigt instrument. Hoppar vi istället över till den kvantitativa risk- och sårbarhetsanalysen och tittar på hur det ser ut, så är det som sagt samma typ av metod. Men det är inte bara intervjuer utan också beräkningar för verksamheten. Det här betyder alltså att man gör olika typer av workshops och seminarier där man beskriver vad risk- och sårbarhetsarbete är och vad riskhantering innebär, så att man får ett antal nyckelpersoner i verksamheten att med sig och få dem att förstå vad det är för typ av insats de själva behöver göra. Och den typen av insats kan handla om att värdera sin egen verksamhet, kanske att om man inte redan har koll på det, göra någon typ av inventering i vad det är för typ av affärstransaktioner eller omslutning man har i sin del av verksamheten. Så viktigt att få verksamheten med sig i arbetet som sagt då. Och huvuddelen här är att man får verksamheten och ledningen att förstå konsekvensberäkningen, vilket ger ett bättre resultat, inte bara för själva analysen men också för säkerhetsarbetet kan man säga. En klar nackdel med den kvantitativa modellen är att den tar mycket längre tid att genomföra. Man behöver utbilda en del av sin verksamhet och ledning i vad det här är för typ av arbete och insats. Och arbetet tar ett par kalenderveckor när man behöver samla in information och göra olika typer av beräkningar och gå lite fram och tillbaka för verksamheten behöver få lite tid på sig att göra beräkningar med mer. Enkelt sammanställt kan man säga att man pratar fortfarande om sannolikhet multiplicerat, men då multiplicerar man det med ett genomsnitt av en låg till hög konsekvensintervall då. Och det ger riskvärdet. Så ska vi titta på det här så kan det se ut på detta sätt som ett exempel. Fildelning fortfarande sannolikhet 2 här, men lågkonsekvensen är 6 000 kronor, högkonsekvensen 8 000 kronor, vilket då ger ett riskvärde på 14 000 kronor eftersom medelvärdet av 6 000, 8 000 är 7 000 och 7 000 multiplicerat med 2 är 14 000. Och så gör man samma typ av beräkning på obehörig access och så kan man i det fallet se att här får vi ett helt annat typ av utfall hur det ser ut då när man arbetar med pengar. Och en mycket, mycket mer kraftfull och effektivare metod för att inte bara få fram rätt information men för att få verksamhet och ledning med sig i sitt arbete. Så absolut någonting som vi rekommenderar att man prioriterar i sitt arbete, att få med sig
resten av organisationen och få med sig den här typen av beräkningar för att få bästa möjliga input och bästa möjliga typ av resultat från sitt arbete. Så det jag skulle vilja säga med detta sammanfattat kan man väl säga att det är verkligen hög tid att agera, planera och anpassa för att uppnå NIS-direktivet. Även fast det inte är klubbat i riksdagen än, så ser det ut som så att det ligger en proposition som sagt som kom ut i slutet av mars. Det ser ut som så att man föreslår att det ska träda i kraft, NIS-direktivet med lokal lag i Sverige den 1 augusti. Och det är naturligtvis semestertider så att inte så många faktiska veckor att arbeta. Och vad gör man då för att helt enkelt ta steg och implementera NIS eller någon annan typ av compliance-ramverk? Vi har tagit fram en metod för att genomföra det här som vi gör i 6 stycken steg. Och beroende på var man står som organisation i sitt arbete, man kan ju naturligtvis redan ha kommit en bit i arbetet, så kan man väl säga att det ser ut som så att vi börjar med ett förankringssteg där vi gör ett antal seminarier med ledning och kärnintressenter samt involverar ett antal personer som kommer att arbeta i den här typen av projekt. Efter det genomför vi ett antal workshops beroende lite grann på vad man har för organisation, hur man är strukturerad och vad man bedriver för typ av verksamhet, så kan det vara fler eller färre workshops naturligtvis. Men i huvudsak kan man ju säga att man gör en workshop där man arbetar med verksamhet och det handlar mycket om att förstå vad som är viktigt, vad det finns för viktiga processer i verksamheten och vilken typ av IT-stödsystem som stödjer de här typen av processer för att börja göra sitt prioriteringsarbete och för att titta var man behöver satsa mest och vad man behöver göra för stora insatser. Sen gör vi en till workgroup där vi tittar på de typer av underleverantörer som organisationen har. Och här är det väldigt viktigt att förstå att för att leverera en del av sina kärnprocesser är man beroende av ett antal underleverantörer. Det kan röra kommunikation, det kan röra molntjänster, det kan röra olika typer av datahallar, olika typer av outsourcing. Så väldigt viktigt att säkerställa att man får kartlagt vilka underleverantörer som är viktiga att få med sig i det här arbetet. Så jag vill en tredje typ av workshop, vilket är en teknikworkshop där vi tittar på vad är det för typ av tekniska lösningar som är implementerade. Och då när det handlar om NIS-direktivet så tittar vi naturligtvis framförallt på tekniska lösningar för tillgänglighet. Finns det redundans? Finns det olika typer av lösningar för att skydda mot distribuerade överbelastningsattacker med mera? Efter man har genomfört den här typen av aktiviteter så avslutar man andra steget med att planera en nulägesanalys och börja allokera de resurser som krävs. Både från oss som konsulter samt från kundsidan. I det tredje steget så genomför vi en nulägesanalys där vi i detalj kartlägger de processer som finns. Identifierar de policies, riktlinjer, rutiner och ansvar som finns. Titta på vad det finns för roller och ansvar hos organisationen för att på ett bra sätt fördela även NIS-ansvaret till organisationen. Vi kan titta på vad det kan finnas för eventuella legala konflikter. Och det brukar inte finnas mycket legala konflikter i just NIS-direktivsfrågan. Det brukar vara knepigare när man tittar på GDPR-projekt. Men med underleverantörer kan det naturligtvis finnas olika typer av utmaningar i vad man har för avtal, hur det ser ut. Man kanske behöver köpa till olika typer av tjänster eller vad man får och inte får göra. Så att det är viktigt att se vad det kan finnas för typer av konflikter där. Och vi tittar som sagt mer i detalj också på vad det är för typ av tekniska skydd man har infört. Vad finns på plats? Var finns det? Hur är det implementerat? Varför är det implementerat? Och här genomför man sedan en hotbild och en risk- och sårbarhetsanalys som man tittar på tillsammans med en organisation hur saker och ting faktiskt ser ut. I det fjärde steget så rapporterar man och tar fram en plan för hur en implementation ska gå till. Så man summerar nuläget, man tittar på det gap som finns mellan nuläge och önskat läge. Man måste naturligtvis göra olika typer av prioriteringar eftersom allt går inte att göra samtidigt och allt hinner man inte med till den 1 augusti. Så här måste man prioritera ett antal initiativ som är viktigare än andra. Och det gör man genom att ta fram en projektplan med aktiviteter. Och sen tar vi fram ett beslutsunderlag som man presenterar för sin organisation och
för sin ledning som för att ett beslut ska kunna fattas. Vilket faktiskt är det femte steget där man fattar ett beslut och initierar anpassningen. Och i det sjätte steget så påbörjas själva införandet. Och det är naturligtvis inte så enkelt som uppstart, genomförande och avslut. Det är egentligen ett sätt att illustrera att man kanske har en 5-6 aktiviteter som pågår parallellt. Och det är väl säkert en 10-15 aktiviteter av lite större karaktär, lite mer komplicerade kan man väl säga, som man behöver genomföra i ett typiskt här projekt om man ska hinna med till den 1 augusti på den nivån ungefär. Om vi skulle summera med vad vi kan göra från Sagets sida för att hjälpa er, så kan vi som sagt genomföra den här typen av införande planer och ta fram olika typer av stöd för att genomföra NIS. Vi kan genomföra risk- och sårbarhetsanalyser för sig om man vill. Vi genomför olika typer av tekniska analyser för att ta reda på hur det faktiskt ser ut och ligger till hos er. De flesta organisationer brukar inte vara så duktiga på att titta på vad som händer på insidan, utan man har fokuserat väldigt mycket på vad man kan stoppa utifrån med olika typer av tekniska verktyg eller kanske olika typer av sårbarhetsskanningar eller penetrationstester med mera. Vi tar som sagt fram olika typer av rapporter om nulägen och gap med åtgärdsförslag. Och vi planerar och genomför också åtgärder. Vi är inte bara konsulter som arbetar med hur man ska arbeta kring NIS, GDPR och andra saker, utan vi inför ju olika typer av tekniska lösningar för att faktiskt få de åtgärder som krävs på plats. Så någonting som vi är jättestolta över att kunna göra båda delarna, både konsult för insatsen så att säga med planering och även de tekniska anpassningarna som krävs för att man ska uppfylla olika typer av ramverk. Så för att sammanfatta arbetet så kan man väl säga att det ser ut på det här sättet. NIS kräver ett strukturerat riskbaserat säkerhetsarbete och incidenthantering. Vad ett strukturerat riskbaserat säkerhetsarbete är naturligtvis ganska stort. Men jag har gett det lite av en introduktion genom att titta på hur man gör säkerhetsanalyser i 6 steg och hur man kan genomföra 2 olika typer av risk- och sårbarhetsanalyser, där vi starkt förordar att man arbetar med den kvantitativa modellen som sagt, som har med sig beräkningar av konsekvenser från sin verksamhet. Med det strukturerade arbetet så menar man praktiskt och från lagstiftarens sida att det är någonting som man ska arbeta med kontinuerligt, och det är någonting som man ska dokumentera, även de typer av planer och åtgärdsförslag man gör, och det är någonting som man ska genomföra varje år, en ny sån här genomlysning. Från Sagets sida har vi under väldigt många år hjälpt många kunder med olika typer av anpassningar av organisation, processer och teknik för att möta olika typer av regelverk, lagar och andra organisatoriska krav. NIS är någonting som är nytt, som sagt inte ens har införts i svensk lag än, men som verkligen är precis runt hörnet här. Men vi har också genomfört ett stort antal GDPR-projekt och andra typer av projekt. Så vi har lång och gedigen erfarenhet av olika typer av förändringsarbete, förändringsprocesser, komplex projektledning och andra typer av NIS-relaterade frågor. Och det vi gör, det är att vi helt enkelt experter, inte bara på informationssäkerhet men på nätverk och säkerhet framförallt. Så att vi kan och förstår de ämnena väldigt, väldigt bra. Så med det så tänkte jag avsluta presentationsdelen, och så tänkte jag lämna den här bilden öppen medan jag växlar över till den här kontrollpanelen och tittar lite grann på vad det kan finnas för typer av frågor som har dykt upp under presentationen. Om det är så att ni har någon fråga som ni inte vill skriva i chattfönstret, där går det naturligtvis jättebra att ta kontakt med mig, antingen genom min mailadress som ni kan se där, fredrik.börjesson@sagit.se, eller slå med en signal på min telefon så kan vi antingen pratas vid där eller kanske träffas för att se hur vi skulle kunna hjälpa till. Så med det så tar jag och växlar över till kontrollpanelen här för att se lite grann hur det ser ut med eventuella frågor. Och här ser jag en fråga från Niklas som man kommer kunna få presentationen efteråt. Går alldeles utmärkt Niklas, skicka ett mail till mig bara så går det jättebra att få en del av
få ta del av presentationen efteråt. Jag lägger upp min mailadress där igen. Så där så ser det ut på det sättet. Så det går jättebra. Det är bara att skicka ett mail så svarar jag tillbaka med en kopia på presentationen. Jag tar och stänger av min mikrofon ett tag och sitter kvar här vid tangentbordet. Väntar på ifall det är några fler frågor som dyker upp. Om inte annat så tackar jag för mig så mycket. Jättetrevligt att ha er alla här och få ha er att ta del av informationen och de diskussioner som kommer. Och ta gärna kontakt med oss, antingen med mig eller någon av mina kollegor runt om i landet eller er kontaktperson på Sergit för att höra om detta eller annat som vi kan göra för att hjälpa er med säkerhet på olika sätt. Så tack så mycket för mig.